Kontakt! Rör er! Sprid ut er! Fortsätt neråt! Push! Högern är på väg. Vi försöker komma runt dem. Gör så! Jo, repen är gränsen! Kom ihåg det! Tryck ner! Delle! Falla trädet! Delle! Falla trädet! Bekämpad! Fick honom! En död! Träsket! De retirerar! Bakom trädet! Sista magget. Jag tror att vi har några rakt uppåt också. Om du har räckvidd, kom. Det finns här. Jag vet inte hur mycket räckvidd du har, men de ligger där uppe. Två stycken av dem. En där. Och en där. Ja, jag ser. Bra. De är dina. Han jag har sköt ut gillen tidigare. Jag tror att han är lite sur på mig. De når inte fram till oss i alla fall. Det där är vår kille. Fick honom! Han är ute. Omladdning. Thank you.
Det är säkert att komma upp hit i alla fall. Tog tiden slut eller vann vi? Nej, vi tog det. Very good!